I Jämshög i västra Blekinge är landskapets stora författare född, Harry Martinsson, Nobelpristagare i litteratur. Hans författarskap präglades i hög grad av landskapet han föddes i, och naturen blev hans stora ämne som diktare. Och uppväxten skildrar han i ett flertal romaner. Jämshögs högre folkskola gav alltid ut en jultidning till jul varje år. Och då bad eleverna Harry Martinsson skriva någonting till den här jultidningen 1948. Och då kom den här dikten. I drömmen ser jag vårens bokar lysa med ett späda lövverk nedom boafall. När vägen går till alltid hult om våren och skogen ter sig som en ljusblond hall med solens spel på genomlysta sväv av friska löv som bildar vårens väv. I vårt liv, då väljer jag.